Välkomna allihopa till en ny episod av The Manager Race. Idag har ni kommenterat ordentligt och likat varandras kommentarer. Så det kommer vara tre kommentarer som jag kommer sätta ihop. Så missa inte hur ert lag kommer se ut efter introt. Ni har varit väldigt engagerade och likat varandras kommentarer, så jag kommer göra så här att jag kommer kombinera dessa tre kommentarer på skärmen nu och sätta ihop ett lag som ni har valt alltså. Så vi ses om en stund. Här är alltså ert lag som ni ser. Jag har ett par lånespelare så jag tänkte utnyttja dem också. Men ja, den här matchen här som vi ska komma in med ska vara med mitt lag och inte med ert, för det var ni som körde den senaste matchen i den förra episoden. Så vi ska in med mitt lag. Jag har bestämt mig att ändra formation, så jag kör nu alltså med en 4-3-3 parentes 4. Så nu hoppar vi in i matchen i division 10 och vinner den. Då ska vi ta och se på hans lag. Han har ett okej lag. Turkiska ligan och så har han Chames där. Fröksriket, kom igen nu. Vi ska ta hem division 10. Vi är fortfarande oslagbara. Oj, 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 oj. Ja, det är någon där måste det vara. Ja, men snälla, någon var löst. Ja då, kom igen. João Moutinho! Första riktiga bra chansen. Det här är inte bra nu. Nej, snälla någon. Den bara hamnar på honom som om EA vill att han ska göra mål. Alltså kolla, 6 skott, 6 på mål, 58 på aggression. Jag har fått in ett mål. Alltså så konstigt pass. Vad var det liksom? Ja, nu blir det mål. Uff. Så är det någon som är skadad. Självklart. Vad är det som händer denna matchen? Den här matchen har varit riktigt dålig. Kom igen Cavani! Så himla segt. Alltså, come on. Alltså, varför? Nej, om han gör mål nu. Det här måste vara den mest orättvisa matchen jag har varit med om. Jag fattar inte. Kolla in statsen. Alltså jag fattar bara inte hur jag förlorade. Jag sa i början att mitt lag var fortfarande obesegrat. Men ja, vi förlorade nu. Och det är upp till er nu att ta hem den här titeln. Vi är fortfarande oslagbara. Oslagbara. Då är det dags för ert lag att göra debut. Och jag förväntar mig divisions 10-titeln. Då ska vi se vad han har för lag. Han har micken på. Wow, den här Mahrez, vilka fötter han har. Hallå, den här Dele Alli. Hej, jag gillar redan ert lag. Harry Kane! What? Han är ju helt galen, den här Harry Kane. Vilket köp det var, han kostade 15 000. Lika mycket som Cavani. Så det är alltså eran 15k beast. Mot min 15k beast som var sämst i den förra matchen. Vilket mål måste jag säga. Och vilken start för ert lag. Alltså, Harry Kane bara... som han hade gjort det två. Jag hade älskat Harry Kane. Alltså jag gillar den här Hutt. Ni säger han är långsam, men jag lovar er, han är hur bra som helst. Mahrez, är du med? Fint Mahrez. Och så en finess. Kanske lite för långt ut. Dele Alli. Dele Alli. Harry Kane. Han blev fälld där väl. Blev han inte det? Nej, nej. Det är ingen som är framför honom. Snälla bort med den! Vad nära det var! Det var ingen som ställde sig framför honom. Dele Alli! Men... ja, det är fint. Dele Alli! Finess! Nej! Synd där! Slänger in den bara. Hoppas på det bästa. Nej, det är nära. Det är nära. Varför går min Monreal fram? Jag kunde inte byta spelare. Och nu är Townsend helt fri med sin pace. Alltså, kolla vad bra Hutt är. Rashford! Vad nära det är, Rashford. Slänger in den här igen. Hoppas... Och det är så nära! Det är helt fritt! Nej, vad nära! Ja då. Och så direkt på volley, Harry Kane. Jag vill ha ett fint mål. Jag vill inte kontrollera det. Jag vill skjuta stenhårt. Kolla era stats. Ert lag spelar riktigt, riktigt bra. Kom igen, Hutt! Kolla vad bra han är. Ja, han skadar spelare. Det är så det ska vara. Ja, han blev skadad. Jag sa ju det. Akta er för Huth. Han är riktigt, riktigt farlig. Alltså, den här Mahrez. Den här Mahrez, alltså. Han är grym. 2-0.
Ni levererar. Bra jobbat den här episoden, så har ni varit en bättre manager. Nej, det där är farligt. Den måste du ha. Kalla hut. Han är så bra. Ja, det är lugnt. På den. Harry Kane. Ska han få försöka en finess? Nej, den går utanför. Han går på långskott. Butland limmar den där. Erat lag vann som med 2-0, och om ni är intresserade av matchbetygen så ser det alltså ut så här. Tack vare den vinsten så har vi alltså vunnit divisionstiteln och fått extra cash in i banken. Då ska jag in med mitt lag i den sista matchen. Då ska vi se på episodens sista motståndare, också ett BPL-lag. Jag är lite arg på mitt lag för de spelar inte bra i den första matchen, så jag hoppas de ändrar på det. Kom igen Cavani! Ja, det är mål. Det måste vara mål. Och det är det också. 1-0 för fruktriket. Och vi är tillbaka. Nej. Oh, det är ett fint skott. Det där kunde ha gått in. Söker Cavani igen. Vi chippar honom. Och den är så nära på att gå in. Men det här är inte bra. Men snälla någon. Ja, det är mål igen. Om, alltså, spelar inte alls bra. Alltså, vi ger den till honom. Åh, det där är bra, Rofier. Alltså, hur? Jag bröt bollen, ni ser ju. Och ändå kan jag inte få den. Snälla Cavani. Snälla Cavani. Ja, men du missar bollen helt. Skäms du inte, Cavani? Finess. Snälla. Alltså. Yes, snälla. Kom igen, Lukas. Varför? Vad är det jag gör? Det är mitt fel. Kom igen, Cavani. Snälla, Cavani. Nej, jag trodde jag gjorde mål. Diarra, Xavier, asså. Ja, det är bra. Den går igenom helt, min spelare. Så fattigt spel. Den går igenom helt, min mittback. Cavani. Åh, oh, det är så nära. Varför passa i min Cavani som är offside? Jag ville passa en täpp. Vi förlorar alltså med 2-1. Fruktriket, 2 förluster i den här episoden. Det betyder alltså att vi har en förlust i division 9. I den här episoden har ert lag varit det bättre laget. Mitt lag spelade riktigt dåligt med den nya formationen. Och ja, ni har laget framför er här. Om ni vill ändra på någonting så är det bara att skriva på kommentarerna och likea varandras kommentarer. Ni har alltså 41 000 coins som ni kan spendera på om ni känner för det. På fredag hade jag alltså tänkt att lägga ut en footdraft-video, men om ni likar den här videon och den får över 200 likes, så kommer jag lägga upp ett extra avsnitt av The Manager Race på fredag. Då får ni ha det så bra så länge, så ses vi i nästa video. Ja, det är gött allihopa.